51-19. Här är det Legend. Ja. Ja, nu. 51-40. Kan vi åka? Sitter någon här? 52-05. Nu är hon 52-05. Kolla på alla klara och kläder, allting var i sträcka. Det är seriöst. Ja. Ja. Förra sträckan var de också att kolla in. Ja, det sa du ju. Läser du nu? Några på ett ställe så har jag idag alltså höger ett, vänster ett. Fast det är ju en chikan. Är du med? Första varvet. Ja, så att jag... Så läs bara som det står. Nej. Det är ju en chikan. Det går ju parkering. Typ på två där.
kul. Ja, det är spännande. Jag förstår inte riktigt startgrejen här. Kanske inte ska förstå inte riktigt. Räknar de ner för händerna här nu eller hur gör de? Och när släpper de? Det är spännande, man vet aldrig riktigt. Jag tror att han släpper på typ en minut, för att annars är det inte så här många i tempo. Nej, men det måste ju vara en lampa. Eller? Borde snarare. Vad sa du? Det är... Ja, det, jag vet. Det får se. Spännande. Ja. De är ju kapp varandra. Vi är säkert i kappgolf här också. Ja. Vi är inte förvånade. Eller vad är det? 4, 3, hur långa sträckor? Det blir lite rallycross över det här. Och där är det. Och vi får säkert en minut starttid. Egentligen ska jag kunna börja där. Ja, högerätt. Ja. Vad står det på? Vad står det där? Vad står det? 18. 18.00. Ja, det är det på minuten. Vi går och hittar ett tag. Ja, jag får inte ta det. Det är 20 sekunder kvar. Ja, det är Jenny. Ja. Det ledde igen. Börjar vi är på en donut eller vad gör vi? Nej, nu räcker väl för idag. 5. Nej, jag får stanna. Höger 1, 40. Vänster 3, 50. Vänster 2, 50. Höger 2 plus 30. Höger 2. Vänster 2. Höger 1 lång. 100. Vänster 3, 40. Vänster 2 minus 40. Chikan, håll vänster. Till hopp. Vänster 4, chikan, nyper 2, minus 30. Eller vi på en sladd. Ett tag till, vad så jävla roligt. Eller vi på lite kom. Vänster 3, nyper, chikan. Vänster 3, nyper, höger 2, 80. Chikan, håll vänster. Omgående vänster 1. 50. Chikan, håll vänster. 40. Vänster 3, 60. Oh. Vänster 1 plus. 50. Höger 2, 30. Chikan, håll höger. Till höger. Till höger 1 lång. 80. Vänster 2 plus 50. Vänster 2 minus 40. Chikan, håll vänster. Åh, oh, vad frätt!
Djupanslam, nu äter hopp! Femte chikan håller vänster. Vänster 3, nyper 30. Höger 2, 80. Chikan håller vänster. Det var roligt det. 80, kort vänster 3. Mål, höger 4, stopp. Det var kul, Jenny. Ja, det var skitroligt. Fy fan vad du är galen. Du är så galen. Men det är roligt. Ah, nej. Där. Oh, shit.